Det här hände i förra avsnittet. Vem bor där i snöhögen? Frågar Svante av lilla Mjau. Det är ljus, trollen, som bor där. Vad händer i detta avsnitt? Det brassar till i snöhögen. Plötsligt sticker där upp ett litet, litet ljus framför snöhögen. Och ett till ljus. Och ett till ljus. Svante tycker att det ser ut som ljusen de brukar ha i julgranen där hemma vid jul. Men bara en kort stund senare så ser han hela ljustrollen. Det ser inte alls ut som trollen i sagoböckerna som han läst på förskolan. På huvudet så har de en litet ljus. Det ser ut som de ska ha en mössa på sig. Som helt silverfärgade och helt glittriga. Tre stycken ljustroll står nu framför dem. De ser glada ut. Hej lille Mjau, säger första trollet. Hej lille Mjau och lill, säger andra trollet. Mjau heja lill, säger tredje trollet. Hej på er, säger lille Mjau. Det här är Svante. Honom har ni aldrig träffat förut. Vet ni, han har hittat grantomtens magiska sten. Den slarvgubben har gått och tappat bort den i år igen. Ljustrollen börjar fnissa. Det låter precis som när mamma värmer glögg i kastrullen på spisen. Det sprakar, porlar och fräser. Hej Svante, säger första trollet. Svaj hejte, säger andra trollet. Svant hejte, säger tredje trollet. Och så fnissar de ännu mer. Svante kan inte låta bli att börja skratta han med. De är jätteroliga troll de här. Det här är spraka, glittra och glimma. De brukar veta var grantomten håller hus. Grantomten tycker om att flytta. Han brukar flytta till en ny stubbe varje höst. Spraka, som tydligen är första trollet heter, slutar fnissa. Tänk att han aldrig kan hålla reda på sin magiska sten. Förra året det inte går riktigt illa. Som tur hittade Glimma den till sist. Glimma nickar. Slagjuta den till hit, säger hon. Och ser glad ut. Svante böjer sig fram. Och fiskar i lilla Mjaus öra. Varför pratar de så där? Lilla Mjau viskar tillbaka. Det är så som ljustrollen pratar. De har alltid gjort så. I år bor grantomten i en stubbe som är 10 steg söder om gråstenens rosa fläck fortsätter spraka. Han tycker att det är mycket lugnare där. För förra året så bodde han granne med ekorrfamiljen. Och de fick så många, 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 många ungar. Och det var så massa spring. Tack så mycket, säger lilla Mjau. Då ska vi nog säkert hitta den magiska stenen. Och nu ska vi inte störa er mer, för ni har säkert mycket
mycket jobb nu när det är snart jul. Och idag är det ju Lucia, säger lilla Mjau. Det sista som Svante hör innan julstrollen går in i sin snöhög igen är det sprakande fnissande. Och någon av dem sjunger Lucia-sången. Santa Lucia, ljusklara hägring, sprid i vår vinternatt glans av din fägring. Men så hör han plötsligt igen ett fniss. Och någon av dem som viskar. Trevlig Lucia. Imorgon kommer nästa avsnitt. Och då får du se hur det går för Svante och hans vänner.